Jag är Bob Strandell. Jag simtränar med JSS, Jönköpings simsällskap. Jag tycker att det är skönt, för jag blir fri i vattnet. Simhall. Bob. Snaggat mörkt hår, mörkt skägg, svarta simglasögon och badbyxor simmar i klarblått vatten. Första passet var en testgång. Då simmade jag innan gruppen för att se hur mycket jag klarade. Vi skulle se hur mycket jag klarade och så. Jag säger bara, kör på. Man kan göra att inte passa in i grenen. Det värsta som kan hända är att man inte passar för grenen. Har du inte testat? Men har du inte testat så vet du ju inte. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.